Amma, en sak har hänt. Jag har sökt en roll till en film, eller en tv-serie, True Detective. Och jag fick den. Och det är en grej som går på SVT just nu, men det är filmat i USA. Det filmas i Texas. Och de behövde någon som var rödhårig och... Jag fick reda på det nu, jag läste nu på... För de kontaktade mig genom Hotmail och det är samma sak och... Det är riktigt. Jag är seriös och det är i Texas den... Åh, vilken är det? 29 juli tror jag stod. Och de betalar resor, allting är ju inte fixat än, men de har bara filmat säsong 2 nu. Jag tror det är avsnitt 4 stod det eller någonting. Och så skickar skript och allting. Jag har typ 8 meningar, men ändå, det är ändå coolt. True Detective, det är den serie jag pratar om, att det gick på SVT, en av mina favoritserier. Och jag bara, då stod det, de la ut en grej att de besökte, för de hittade ingen som hade långt hår, röd hår, jag så liksom, som passade in och ska vara lite lång och så. Och då jag bara, ja, de behöver någon rödhårig till en som spelar en mördare eller någonting. Kommer inte vara psykopat eller något. Och jag bara, många har sagt jag ser ut som psykopat. Och... och jag ska dit. Och skickar in bild då, eller vadå? Jag skickar bilder, skickade sådär kanaler så att det är på svenska. Men... Och... Har du sett dina YouTube-klipp Ja men någonting? det, jag skickar ett klipp. Jag skickar den här Spricka dåligt, en parodi på Breaking Bad. Och sen... Oj, sen skakig. Men... ja. Jag har fått en roll. Jag ska visa, vad heter det? Manuset sen. Svårt att Vart har du prata. fått en roll då? True Hemland? Detective. In och Ett ställa annat in land. i USA USA, Texas. Jag är fri från honom! Ja, jag är borta i 2 veckor bara. Som sagt, jag är fri från honom. Men... 2 veckor. Men det... I 2 veckor. Ja, men Men fan. ändå, det... Alltså, när jag ser den, det är Woody Harrelson och Matthew Jag McConaughey. vet inte. Ja, men Woody Harrelson har varit med i massa kända filmer förut och Matthew Ja, McConaughey men vid... finns det på SVT? Play. Play. Ja, men gå in på Google först och så ser du vilka det är först. True Detective. Så här är det. Där. Till första grejen också. Nej. De där två, du vet vilka de där är. Det är så coolt! Och jag ska vara med i samma scen som dem också. För de ska ju bara såhär gå på mig och... inte men kolla, vad fan det är så awesome. Alltså, den här serien på HBO hade 18 miljoner som kollade i USA. 18 miljoner personer, men jag ska vara med i typ 4 minuter. Men ändå, det är stort! Are you gonna bitchera you? Nej, de ska intervjua mig bara. Åh! I wanna bitchera you. Ja, men det var kul. Jävligt coolt. Varför? Det är väl ingen idé jag lägger ut någon. Nej, det får inte heller. Va? Oh ja, det smäller jättegärna. Vad är det för dag imorgon? Vad är det för datum? Det är 1 april imorgon. Haha! Det är för... april, april, för... Det är dagen innan, jag gör en ny grej. Jag älskar dig. Ja. Alltså, han blir glad för dig då. Ja. Men, ja, men jag har fått roligt på oss liv. Ja, men det är väl bra också. Men ja, det här, nu när jag börjar bli så excited, jag bara, jag vill ha rollen nu, för nu... Gick du på det? Ja. Gick på det! Nej, men jag gjorde det bra ändå. Jag gjorde det bra, jag var ju så excited. Men jag var nervös för att du inte, om du inte skulle gå på det. Därför. Jag ska bara bli glad. Nej, nu ska vi inte vara. Nu ska man vara snäll mot din snälla bror. Vilken snälla bror? Jag är snäll bror. Han är inte här. Det är jag. Visst du man. Jag är snäll. Men nej. Jag lägger upp där imorgon ja. Woo! Men är jag med på bild nu då? Lite grann. Ibland. Ser ut det här? Ja, men du ser ut som min mamma, det är lugnt. Ja, men det är det som är så hemskt. Måste jag se ut som min mamma? Men nu har jag lurat mamma! Ja, hej då. Älskar dig. Mamma? Vart är du mamma? Mamma? Fan. Oh, det här är 1000 gånger jag går ner. Sist, första gången gick jag ju ner. Och då bara, ah, okay, jag vaknade precis, mamma är inte hemma. Och sen när jag går ner nu, jag visste att hon hade precis kommit hem.
Då går hon ut till hönsen. Men vad fan? Jag kan nu köra en gång till. Någon kommer in. Ja, men håll käft.